Stek. Bom, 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 bom. Bom, bom. Bom, bom. Bom, bom, bom. Brrn, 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 brrn. Brrn, brrn, brrn. Förlösande. Känner man ju himskans regn. Eller är det inte skönt? Jag måste spela in. Du hör vad jag säger. Och så stek kommer jag också bli där. Stek! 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 Vad är stek? Stekare, skjuter med han som skjuter skumpan och så stek! Fast detta är ju på norrländskt, ja, och hörbyvis. Falukorv och så en grag och så stek! Stek! Det är hemkört och kula. Stek! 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 Och det kommer ju också bli en grej. Man smeker mot varandra så här. Känner jag igen det därifrån? American Pie the Wedding, förmodligen. She's standing behind me, va? Ni har sett Ice Age 3, eller sista? Den där med dinosaurierna? Det är roligt. I thought you was a female! De säljer den till den dino, så står han. Pretty purple. Så sa han sen. Inte det how high? Jag tror det bara han sitter med sin blinde. Jag hittar mot huvudet, ja. Ja, det är kul, men bara, det finns två arter i hela världen. En kvinna och en man. För dog fest.